Hur tror doktorn att det går? Läget är allvarligt. Men doktorn är så skicklig. Ja, jag vet. Skickligast i världen, tror jag. Syster är väl underrättad. Och så är doktorn så vacker också. Syster smickrar. Men nu väntar allvaret. Allt är klart för operation. De väntar på doktorn. De väntar på oss, syster. Oss. Och tack så mycket. Ögon, öron, näsa, hals. Allt ska gå som en enda vals. Forsman, Forsman, Forsman. Tack. Arbetskamrater. Om härskapet är intresserade av att köpa en radioapparat. Radioapparat? Ja. Ja, jag vet inte. Vi har redan två stycken. Radiogrammofon och en liten transistor och så bilradio också. Doktor Forsman? Jaha, just det. Man skulle inte kunna... Jo, visst. Varsågod, varsågod. Tack. Vad är det som har hänt? Det är en operation. Var tyst! Får jag en sån där? En sån där till vänster. Skalpel. Tänk jag bli opererad för galla. Skalpel. Skalpel. Man skulle inte kunna få en pils, va? Ja, visst, visst, visst. Shh. Hoppsan. Bang. Ni har ingenting att öppna med, va? Pappa! Ja, just det. Den här veckan började illa, sa han som hängde sig på en måndag. Det blir inte en korkskruv. Nej, men... Piang, den ligger på golvet. Ja. Förlåt. Han hör inte, han är under narkos. Ja, visst ja, visst ja. Det kunde vara kallare. Sen syster, det här det är väl blindtarmen. Det där klarar ja, han aldrig. Ja, just det. Nej. Vad var det jag sa? Jag tycker så synd om doktorn. Ja, det är ingenting att hänga läpp för, syster. Nya fall, nya insatser. Doktorn är jämnt så glad. Ja, visst. Ett glatt humör, det är den bästa läkaren. Och jag som jämt brukar säga, en bra doktor är den bästa huvudkudden. Karin. Forsman. Vad vackert. Hjärtat. Symboliskt alltså. Vi har sett ett snitt för mycket i serien Dr. Forsman blir överläkare. Nästa vecka kommer det 27:e avsnittet och det heter Syster Karin förlorar sin mandel.